Jag är här för att utöka min kompetens, träffa på rätt ställe och kunna min vapenhantering på rätt sätt. Det är därför jag är här idag. Höger axel glider iväg, ja, tror jag, på sista skottet där, när det börjar bli trött. Okej, okay, ja. Jag vet, jag tyckte det var kul efter GMU. Så det var prova att fortsätta. Okej, okay. Och varför började du med GMU? Jag blev pliktad. Okej. Okay. Så jag var först inte, liksom, jag ville verkligen inte göra det i början. Men när jag hade gjort det i några veckor då så älskade jag det. Ska ju skydda Sverige och våra medborgare. Jag känner att efter min tjänstgöring så, och som anställd, så vill jag fortsätta med detta. Det är väldigt viktigt. Hemvärnet, det ger mig mycket, mycket kamratskap, träning, både psykiskt och fysiskt. Aktiveras på många sätt liksom, och det är skönt arbete också i vardagen.